Hej, jag heter Daniel och är utbildare för ILT inläsningstjänst. Välkomna till denna tutorial i de tre L:en. Det här avsnittet handlar om det tredje L:et, lyssna. Och det här handlar om att lyssna i appen. Och för att kunna lyssna så måste vi ha gjort de två tidigare L:en. Vi har behövt logga in och vi har behövt lägga en bok från biblioteket i vår bokhylla. Och för er som har följt med på vår 3Ls-resa så ser ni kanske att jag numera har lagt till ett antal böcker i min bokhylla. Och för att lyssna på en bok så klickar jag på den bok jag vill lyssna. Låt säga Utkik historia 7-9 grundbok. Och hur en del av ett rum kunde se ut i mitt. Nu började hon mitt i en mening och det är för att jag har lyssnat på den här boken tidigare. Så länge jag kör start och stopp så kommer den alltid ligga där jag lyssnar senast. Här har vi boken. Hur boken ser ut beror på hur vidare det är en ljudbok i Daisy-format eller om det är en fulltextbok. Vi är ju ett komplement till den fysiska boken. Tanken är att du ska kunna lyssna och samtidigt sitta och bläddra och läsa. Men en del böcker är fulltext, vilket innebär att du också har all text, alla bilder. Men oavsett hur det ser ut här, är din spelare alltid densamma. Här nere har du start och stopp. Här har du din spolfunktion, där du kan spola framåt och bakåt. Och du kan spola i form av olika delar. Här borta kan du välja hur du vill spola. Om du vill hoppa 30 sekunder fram, 2 minuter fram eller om du vill hoppa sidvis, sida för sida för sida. Stycke mening är att föredra. Då hoppar den punktvis. Den hoppar till början av den mening du lyssnar på, till nästa mening, till nästa mening. Vi hörde henne prata. Alldeles nyss. Av 1800-talet. Men vi vet också. Och kanske tycker du att hon pratar för fort eller för långsamt. Oavsett vad du tycker har du möjlighet att ställa hastigheten på din bok. Och det gör vi här uppe på hastighetsmätaren. Trycker jag på hastighetsmätaren så kan jag ställa den hastighet jag vill ha på boken. Jag kan ställa ner den, jag kan ställa upp den. Och så om jag lägger min hastighetsmätare så ligger den på alla mina böcker. Och jag kan alltid återvända till normal hastighet genom att trycka normal hastighet. Att spola sig fram genom boken kan ju kännas lite tidsödande. Därför har vi en översikt, en meny som ligger här. I menyn så får jag hela översikten i delar och sidor. Och är det så att vi har bestämt att vi ska gå in på sidan 10 och läsa så kan jag trycka sidan 10. Trycker sida och så väljer jag sidan 10. Sidan 10. Och nu vill hon läsa sidan 10, antikens världar. Och skulle det vara så att sidan 10, antikens världar är min läxa så kan jag här också lägga ett bokmärke. Bokmärket ligger bredvid vår meny och ser ut så här. Trycker jag på bokmärket så får jag upp en text. Och här i kan jag skriva läxa till och med sidan 11. Mitt bokmärke sparas. Och här i menyn vi var inne alldeles nyss har vi också längst till höger våra bokmärken. Klickar på bokmärket så ligger här mina bokmärken. Och här har jag tidigare lagt andra bokmärken. Men trycker jag på det bokmärke jag har lagt 10. Så hamnar vi precis där. Antikens. Och skulle det vara som så att jag sitter och lyssnar på en text och tänker... Jag förstår inte det här.
Då skulle jag kunna lägga ett bokmärke och lyssna vidare. Det kan ju hända som så att jag lyssnar och tänker, vad var det hon sa? Jag hoppar tillbaka till början av meningen. Jag lyssnar en gång till. Och förstår jag inte, så sätter jag ett bokmärke och lyssnar vidare. Bokmärket landar alltid i början av den mening jag lyssnar på. Även om jag lyssnar på ett längre stycke kan jag sätta flera bokmärken som alltid landar i början av den mening jag lyssnar på. Och när jag sen kommer tillbaka till skolan så kan vi lyssna tillsammans och diskutera. Vad var det jag inte förstod? Och i bokmärket har jag också möjlighet att skriva en anteckning. Vad var det jag inte förstod? Vad var det hon sa? Vad var ordet jag inte förstod? Och är det som så att jag inte riktigt kan formulera mig i text, kan jag också lägga en ljudanteckning där jag berättar vad var det jag inte förstod. Och så kan vi diskutera det när vi kommer tillbaka till skolan. I appen finns det två unika saker. Det första är förstoringsglaset. På förstoringsglaset så kan jag söka i min text. Som jag söker efter antiken så får jag upp de ställen i boken där antiken nämns. Och trycker jag på antikens världar, då är vi tillbaka på sidan 10 om antikens världar. En annan positiv sak i appen, och det är framförallt för oss som försöker läsa i en mobil där texten är liten. Vit bakgrund, svart text. Det kan vara jobbigt att läsa. På kugghjulet i appen på iOS och på de tre prickarna i appen på Android kan du ändra din läsare. Du kan ändra typsnitt. Du kan ändra storlek på punkterna. Vi väljer 48 punkter. Jag kan till och med ändra bakgrundsfärg. Vit bakgrund kan vara jobbig att läsa på. Men gul bakgrund, som löpsedlarna, det är jättelätt att läsa på. Och då ser min spelare ut så här. Och helt plötsligt blev det enklare att läsa och lyssna. Och lyssna, vad är det vi skulle göra här som det tredje ledet? Och tack för att du lyssnade.